varmt välkomna igen till det här nya avsnittet. Hur har ni haft det under julen? Vi hoppas att ni har haft det jättebra. Jättebra, hoppas det har varit en bra jul för er. Ja. Och Isbjörn, åt du lax? Mycket lax. Ja, mycket lax. Och mycket god mat. Vad trevligt. Vi har också haft det jättetrevligt under julen. Så vi hoppas att ni också har haft det. Och nu är vi i sista avsnittet för det här året, Adrian. Tänk dig att det har gått så fort. Och du, Isbjörn, har varit här ganska länge nu. Eller det känns så i alla fall. Jag vet inte. Men vi ska börja med att be. Så vi kommer tacka Herren för hela det här året. Som har varit lite annorlunda. Eller hur, Adrian? Men det har varit ett bra år ändå. Så vi tackar dig, Herre Jesus Kristus, för det här underbara året som vi har kunnat leva. För att vi har kunnat lära känna dig ännu mer i det här året, Herre. Och för att du har hjälpt oss att kunna lita på dig ännu mer i det här året, Herre. Vi ber dig för alla barn där hemma som tittar på det här programmet. Och vi ber dig att de ska kunna lära känna dig mer i det här nya året som kommer. Vi överlämnar det här programmet i dina händer i Jesu Kristi namn. Amen. Och nu så ska vi gå över till lovsången. Så vi välkomnar in våra syskon. Varsågod. Hej alla barn. Tack mina bröder. Välkomna till Iktus barnkyrka. Ja, nu blev det rätt. Ja. Så att, nu ska vi börja och lovprisa. Yes. Jättebra, ännu en gång. Jättebra. Ja, tack så mycket våra syskon för den lovsången. Det är en ära att tillbe Herren tillsammans med er. Och vi hoppas att ni där hemma också tillber Herren. Men ja, idag ska vi ha ännu ett nytt ämne att prata om. Vi har pratat om det här lite innan. Men idag ska vi prata lite mer tydligt om Jesus och om den helige anden. Mm-hmm. Då går vi och sätter oss. Ja. Så vi ska i den här sista avsnittet börja prata om Jesus och den helige anden. Ni kommer ihåg att vi har pratat om kärleken när vi precis började i programmet. Vi började prata om att älska sin nästa, om att älska sig själv och om att älska Gud och så. Och så har vi också pratat om att Gud vill att vi ska vara lika Jesus. Och om ni tänker på det så är det nästan omöjligt att göra det. Det är nästan omöjligt att älska en fiende. Skulle du kunna älska en fiende, Adrian? Men det är fiende för en anledning, tycker jag. Alltså om han har gjort någonting dåligt. Då... Ja. Men vi är kallade att älska människor runt omkring oss. Du, Isbjörn, ska älska dina syskon även om de har behandlat dig illa. Eller hur? Och det är ibland svårt att göra det. Men här i Bibeln, när Jesus föds, vi kan läsa det faktiskt i Matteus evangeliet. Vi ska läsa i första kapitlet och så ska vi börja läsa från vers 18 ska vi läsa. Det står, när Jesus Kristus föddes gick det till så här. Hans mor Maria var trolovad med Josef. Men redan innan de gifte sig blev hon med barn genom den helige anden. Josef, hennes blivande man, var rättfärdig och ville inte skämma ut Maria offentligt utan tänkte skilja sig från henne i hemlighet. Medan han fortfarande grubblade över detta visade sig en Herrens ängel för honom i en dröm. Ängeln sa, Josef, du ättling till David, tveka inte att gifta dig med Maria för att barnet hon bär har blivit till genom den helige anden.
Hon ska få en son och du ska låta honom heta Jesus, för han ska rädda sitt folk från deras synder. Och de här är några verser som vi har läst tidigare. Men här står det att Jesus skapades i Maria genom den helige anden. Och Maria själv, vi har pratat om frälsningen också. Om att var och en av oss behöver ta emot Jesus. Maria själv som hade Jesus i sitt moderliv, i sin mage. Hon behövde också ta emot Jesus. För att den helige anden som kom över henne, det var för att hon skulle bära den här lilla barnet Jesus som kom för att bli vår frälsare. När Jesus föddes för att bli vår frälsare, för att vandra på den här jorden, för att visa för oss att han älskar oss, att Gud älskar oss. Han dog på korset för våra synder, men han återuppstod också. Och när Jesus togs upp till himlen så kom den helige anden till var och en av dem som tror. Och Maria, hon behövde också ta emot Jesus. Jesus, människan, han var hennes son. Men hon behövde tro på Jesus som Guds son, som frälsare, för att hon skulle kunna bli frälst. Det här är jätteviktigt att veta, för att det finns folk som tror att Maria inte behöver ta emot Jesus. Men alla i den här världen behöver ta emot Jesus. Precis som oss. Precis som mig. Precis som Adrian. Som Isbjörn. Precis som dig där hemma som tittar på det här programmet. Du behöver ta emot Jesus för att kunna bli frälst. Och när du tar emot Jesus så får du den här heliga anden inom dig. Och det är inte något vi behöver be till Herren om. Gud, skicka den heliga anden. Nej. När du öppnar ditt hjärta för Gud så kommer den helige anden i dig. Och vet du vad som händer? Det är någonting så underbart som händer. Där står att den helige anden kom över Maria. Och då skapades det ett liv i Maria. Ett litet barn. Men när den helige anden kommer inom oss. Det är någonting lite märkligt och lite svårt att förstå. Men när vi får den helige anden, då får vi ett nytt liv inom oss. Ett liv som vi inte kan känna på eller se. Men vi får ett nytt liv inom oss. Och vi får det endast genom att ta emot Jesus Kristus. För att han skickar sin helige ande. Och han vill. Gud vet att för oss är det svårt att älska varandra. För oss är det svårt att kunna bli likt Jesus. Och därför sänder Gud sin helige ande som är vår hjälpare. När Jesus vandrade här på jorden, några dagar innan han skulle bli korsfäst, han sa till sina lärjungar: jag vet att ni är ledsna för att jag ska lämna er. Men det behöver bli på det sättet. För att om jag går till Fadern så kommer jag sända den helige anden till er, er hjälpare. Och den helige anden kommer, och det är den helige anden som hjälper oss att förstå ordet. Det är inte jag som sitter här, som läser Bibel och som pratar om Gud, som hjälper er att förstå. Utan det är Gud, det är den helige anden som hjälper oss att förstå ordet. Så det spelar ingen roll om du läser Bibel själv där hemma. Det är Gud, den helige anden, som kommer att hjälpa dig att förstå ordet. Det är Gud själv som har kommit till oss genom Jesus Kristus, som dog på korset, som återuppstod. Och som sänder sin helige anden till var och en av oss. För att vi ska älska varandra. För att vi ska kunna bli lik till Jesus. För att vi ska kunna njuta av ett liv som du aldrig någonsin har tänkt på. För att Gud har så mycket mer för var och en av oss. Men det känns att jag kan fortsätta prata hur mycket som helst. Ja, och glöm inte att ni är aldrig ensamma, för Gud är alltid med. Precis. Och Gud är alltid med oss för att vi har den heliga anden som bor inom oss. Gud är inte i en kyrka. Vi har sett nu med den här corona, eller hur? Mm. Vi har inte varit på kyrkan. Men det betyder inte att Gud är instängt i kyrkan. Utan Gud är precis här med oss.
här i den här stunden. Han är i dig, han är i dig, precis. Han är i mig, han är i Isbjörn, i alla. Han är där med dig just nu i den här stunden. Han har varit med dig hela året och han kommer att vara med dig hela nästa år som kommer. Och året efter det, året efter det, året efter det. Precis. Tills du lämnar det här livet och är i evigheten tillsammans med honom. Men den här var den här ämnet. Och jag skulle vilja prata så mycket mer. Men det är Gud själv som kommer att uppenbara sig för var och en av er. Så om inte du har tagit emot Jesus så kan du bara säga till Gud: hjälp mig att förstå. Öppna ditt hjärta för honom. Det spelar ingen roll var du är eller vad du har gjort. Du kanske har gjort någonting väldigt dumt. Eller så har du alltid varit jättesnäll och jättebra. Men om inte du har tagit emot Jesus så behöver du göra det. Alla vi behöver göra det. Till och med Maria som var Jesu mor behövde ta emot Jesus. Och Josef som vi läste här, de behövde ta emot Jesus också. Som sin herre och som alla sin frälsare. Alla profeterna, allting. Alla. Precis. Ja, precis. Alla behövde ta emot Jesus. Och någonting som jag inte vill glömma bort här också. Det är, du kommer ihåg att vi läste om David också. Om Davids tron. Den här, när Jesus föddes. Det var ett löfte som gick i uppfyllelse. Tänk att David levde långt, långt, långt innan Jesus föddes. Och Gud hade lovat till David att hans tron skulle förbli för evigt. Tänk dig, hur ska det bli? Hur kan någon leva för evigt? David dog och sen så kom hans son som tog över tronen, Salomon. Och sen Salomons barn tog tronen och så gick det så där. Men till slut så kom i generationer. Ja, det gick i generationer. Och det fortsatte så tills Jesus kom. Jesus kommer från man kan säga att Jesus kommer från David, från den släkte. David var en släkt till Jesus, men långt, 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 långt tillbaka sådär. Men här med Jesus så blir den här tronen för evigt. Den här kungariket blir för evigt för att Jesus, han lever och han sitter på tronen och han är vår kung. Han är vår kung och det är så mäktigt och det är så underbart. Han är vår frälsare, han är vår kung, han vill det bästa för oss. Och han älskar oss. Och nu ska vi, nu får jag sluta och prata så mycket. Men vi hoppas att ni har ett jättegott nytt år. Ja. Och nu ska vi gå till Matteo. Ja, vi går över till Matteo. Han har inte direkt sagt vad han skulle göra, men ja, det blir alltid intressant. Ja, precis. Matteo! Åh, hej Matteo! Åh, hej Matteo! Hey. Vad gör du här? Jag tänkte att jag är här idag. Och det var så att jag hade inga intervju eller, men vi hade hälsningar från våra pastorer och syster Pilar. Trevligt! Så jag tänkte att vi kan ta och titta på dem. Ja. Ska vi göra det nu? Ja. Hola niños, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo pasaron estas fiestas con el Señor? ¿Verdad? Me alegra mucho. Y bueno, tenemos un año nuevo por delante. Yo quiero saludarles esta vez por el año nuevo y desearles lo mejor para este nuevo año. Quiero recordarles una palabra que yo sé que todos lo saben, que el Señor dijo: yo soy el camino, la verdad y la vida. ¿Saben? Tenemos un Dios vivo. Él es la vida. Es un Dios vivo. Y este Dios vivo estará con ustedes todos los días de este año. ¡Búsquenlo! ¡Búsquenlo! ¡Les animo! ¡Búsquenlo de corazón! Que Él está siempre dispuesto. Lo mejor para este año. Cuídense mucho. Que el Señor los bendiga. Nos vemos.
Un gusto nuevamente, niños. El tiempo ha pasado rápidamente, ya este año prácticamente lo estamos terminando. Y cuando llegamos al día 31 de diciembre podemos pensar lo que ha sucedido durante todo este año. Este ha sido un año difícil, un año problemático, que seguramente ustedes lo han vivido también, donde han visto la preocupación de sus padres. Pero creemos que en el Señor vamos a tener un mejor año. Lo principal es que el Señor está con nosotros, así que el año que viene es un año de desafío, de compartir las buenas nuevas del Evangelio, porque sabemos que el Señor nos ama y que vendrá a buscarnos. Un abrazo grande, grande para todos ustedes y feliz nuevo año y bienvenido el 2021. Jag vill också önska er barn ett jättegott nytt år. Ett nytt år är nya möjligheter. Kanske du har upplevt det jobbigt det här året och kanske livet har känts svårt för dig, jag vet inte. Men jag vet en sak, att Jesus älskar dig och han vill vara med dig också det här nya året som kommer. Och våga tro att han ska hjälpa dig och att han ska vara med dig. Han vet ju hur du har det och han vill hjälpa dig alltid. Så när du får det riktigt jobbigt, så var inte ledsen, utan prata med Jesus, för han har alltid lösningar för det som du tycker är jobbigt. Glöm inte bort Jesus när det nya året kommer. Jag vill önska dig ett riktigt gott nytt år där du ska kunna vara glad i Jesus. Ha det så bra! Tack så mycket för de fina hälsningar. Tack så mycket, Matteo, för att du förbereder alltid någonting varje vecka. Jättetrevligt att få de här nyårshälsningar. Och nu är vi nära slutet av den här avsnittet. Och slutet på 2020. Precis. Så jag tycker att vi står och så får vi säga hej då till alla barn för i år. Så kom, vi står. Och nu är vi i slutet i det här sista programmet för 2020. Men innan vi avslutar programmet så vill vi säga tack till några personer. Ja, och tack så mycket pastor Hernan, pastor Louise och pastor Bosse, ja, för er tid. Tack så mycket. Tack så mycket verkligen. Och tack hermana, eller syster Pilar, för förtroendet så att vi skulle kunna göra det här programmet. Ja, verkligen. Tack så mycket. Och så vill vi också tacka Mimmo som vi inte har haft här på länge. Men tack så mycket, Mimmo, för att du hjälpte oss att börja det här programmet. Tusen, tusen tack. Vi vill också tacka lovsångsgruppen som har hjälpt oss under hela den här tiden och som har varit med och tillbett Herren tillsammans med oss. Tusen tack. Och även alla som har deltagit på intervjuer, eller hur, Matteo? Ja, allihopa. De som har ställt upp och deltagit. Och även alla som har hjälpt oss med sitt stöd för att ha olika medieutrustning som vi inte hade i början, men som vi har nu, och vi kan göra det här programmet ännu bättre. Vi har bättre belysning, vi har bättre ljud, vi har bättre kameror. Så tusen tack, för att utan er så skulle vi inte kunna göra det här programmet. Och tack för den här lokalen som vi får låna för att ha den här barnkyrkan. Tusen tack för lokalen. Och tack för alla er som tittar på programmet. Alla barn där hemma som söndag efter söndag tittar på programmet. Ibland så tittar kanske ni inte på söndag. Ibland tittar ni på måndag eller någon annan dag. Men tusen tack för att ni sitter och följer det här programmet. Och tusen tack till er alla som ber för oss. För att det är det viktigaste för oss. För utan det kan vi inte göra någonting. Och så tack Adrian och tack Matteo. Tack Isbjörn för att ni har varit med här. Och tack Gabriella, tack så mycket. Och Surikat och alla andra som har också varit precis här. Panda, apa, Surikat. Ja, ja. De har varit här lite då och då. Vi kanske ser dem lite mer nästa år. Tusen tack för att ni har deltagit, ja, och hjälpt oss i det här programmet. Ja, och kom ihåg, utan er skulle det inte kunna finnas något program. Så tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Vi är så tacksamma för allt som Herren har gjort genom det här programmet. Och att vi kan nå ut till så många barn genom det här. Precis. Mm. Så vi får önska er ett gott nytt år.
Ja, och kom ihåg att det finns en mail här nere. Precis. Också. Ja, där ni kan skicka in bilder, hälsningar, vad som helst. Vad som helst som ja. Ni vill skicka in, frågor, ja. Ja. Om ni vill vara här, allting. Så vi ses nästa år. Hej då! Hej då!